Alltså jag vill ju absolut inte anställa dig, Anna. Min magkänsla säger nej, absolut inte. Men nu är det ju så att mitt förstahandsval blev gravid. Så att det var ju bara att stryka henne på listan. Och du är inte gravid eller? Va? Ja, det var ett skämt. Nej, alltså jag är inte gravid. Ja, du kommer hamna i ett jättebra arbetslag i alla fall. Och ja, ditt CV är ju oklanderligt, men det är ju viktigt att passa in i gänget också. Ja, jag är jättebra på alla typer av grupper och så, så att det kan ju vara liksom stora grupper och även mindre konstellationer som typ 3 och 3 och par. Ja, och sen solo också. Så där tror jag att... Har du någon förebild som du ser upp till? Jola Bero. Så han tjänar ju mycket pengar och så. Så att, jag är inte så förtjust i Jola Bero. Men som sagt, du har ett bra CV. Och jag hoppas inte att jag får ångra mitt beslut nu, men du får jobbet. Oj. Tack. Verkligen. Kan jag ta din också? Oj. Den var visst full. Eller nu har jag redan tagit i den och så att... Är du med barn? Nej, jag skojar bara. Jag är lite samtidigt med det. Jag gillar det.